Södertälje. Uppgiften att 300 arbetare skulle ha avskedats efter strejken, den bestrids av Saab-Scania. Det rör sig bara om cirka 15 enligt företaget. Ett rekordpris betalades idag för en historisk diamant på en auktion i Genève. Det var den så kallade Polstjärnan som såldes för 20 miljoner kronor. Diamanten är på över 41 karat och den sägs ha tillhört Napoleons bror Joseph Bonaparte. Den köptes av en juvelhandlare från Sri Lanka efter en budgivning som var över på bara 3 minuter. Och så ska vi få veta hur helgvädret blir av John Polman. Ja, det är milt höstväder i södra Sverige. Det är snö och det är kallt i norr. Och gränsen mellan hösten och vintern går igenom sydligaste Norrland och den ligger för närvarande nästan stilla. Milluften, den håller emot rätt så bra än så länge. Den kommer in från Atlanten med friska till hårda sydvästvindar över södra Sverige. Och i den här rätt så kraftiga sydvästströmningen rör sig också lågtryck och nederbördsområden ganska snabbt åt nordost upp över Skandinavien. Ett regnväder har idag passerat en stor del av södra och mellersta Sverige. Det drar nu bort österut, liksom det här lågtrycket och snöovädret över norra Norrland där det klarnar upp. Men nästa regnväder från Atlanten är redan framme här vid brittiska öarna Nordsjön och kommer nu in över södra och mellersta Sverige imorgon. I Götaland så blir det rätt så svagt. Det blir kortvarigt regn under morgonen och förmiddagen, men sen i huvudsak uppehåll under resten av dagen och kanske det också kan bli några gluggar i molntäcket. I Svealand så blir nederbörden lite mer markerad. Det är ett regnområde som passerar här under dagens lopp. Och i nordvästra Svealand här börjar det som snöfall. I södra Norrland här blir det huvudsakligen snöfall när nederbörden kommer upp hit. Det kan vara lite inslag av regn just i själva kustbandet. Och det här snöfallet dras sedan vidare åt nordost och kan mot kvällen också nå upp mot Västerbotten. Men i övriga delar av norra Norrland så blir det klart väder. Vi varnar för halka i sydligaste Norrland och i nordvästra Svealand dels nu i natt. När det fryser på våta vägbanor och sen imorgon i samband med snöfallet här och temperaturen omkring 0 grader. Norra Sverige blir det kallt och i söder så blir det fortsatt mild. Rätt så friska vindar imorgon i en stor del av landet, sydväst i Sydsverige, syd i landets centrala delar och sydost eller ost längre norrut. Vi har kulingvarning längs hela kusten upp till Härnösand och dessutom för Vänern. Natten till söndag så dras sen ett mindre lågtryck förbi sydligaste Norrland och när det försvinner österut sen under söndagen så kan kallluften krypa lite längre söderut och komma ner till norra Svealand där vi väntar snöfall liksom också i södra Norrland. Kallt i norr och fortsatt milt i söder där ett nytt regnväder är på väg in från Atlanten. Klockan är mycket, vi ska snabbt sammanfatta fredagens nyheter. Sänk lönen med 15% föreslog Marcus Wallenberg som krisprogram för Sverige tillsammans med skattesänkningar med mera. Kusten dör, flera områden drabbas utöver Laholmsbukten och forskare tror att övergödsling i jordbruket kan ligga bakom. Homosexuell petas ur stortinget, den norska riksdagen. Farlig för ungdomen, säger de kvinnliga partikollegorna. Och Saab förföljer arbetarna vid sina fabriker i Brasilien. Det påstår en facklig ledare på besök i Sverige. Rapport 2 kommer i fält klockan 22.25 efter deckaren. Till dess, god afton. Ha en trevlig helg. Det blir Gina Diravi som får uppdraget som årets julvärd. Hon blir därmed den 15:e och yngsta julvärden i SVT. Hon har lett Melodifestivalen, Grammis och Musikhjälpen, rest världen runt i Ginas värld och pratat med spännande gäster i Edith Diravi. Nu tar hon sig an den traditionsrika rollen och tillbringar julafton med SVTs tittare. Jag ska försöka göra det så varmt, så hjärtligt som möjligt. Det ska kännas som att det ska kännas tryggt och skönt när man kollar. Så jag tror det kommer bli bra. Gina Diravi blir den yngsta julvärden hittills och kanske också den med mest skinn på näsan. Jag ringde ett samtal och kom med förslaget för att jag älskar julen och jag tyckte att jag tror jag skulle kunna göra det bra. Och sen tänkte de över lite så fick jag jobbet. Så till sist till Norrbotten där tusentals hushåll har varit strömlösa de senaste dygnen. Väderförhållandena har varit de värsta tänkbara, men kombination av fuktig luft, sen snöfall och därefter kyla ställer till det. Det kan vara minus 10 grader och ändå är det fuktigt.
som på sommaren. Då fryser det och då sitter det fast och det går inte att få lös förrän det kommer värme. Det måste bli plusgrader för att det ska försvinna. Och all snö som kommer nu kommer att fastna på det. Det här är den här mardrömmen för en elleverantör. Nej, det går inte att ha värre. Och så här har det varit de senaste åren? De 4-5 senaste åren har det varit exakt det här vädret. Ja, det är ett riktigt extremt läge och det här har nog inte funnits tidigare i mannaminne. Och nu blir det kallare i hela landet och snö ända ner i Skåne och så här. Ja, det blir det. Man märker verkligen att det är på gång från höst till vinter. Och också ner över Europa så börjar höstvädret ge sig gällande här med kraftiga lågtryck med mycket regn och blåst. Och idag har det varit en del snö över Alperna också. Blåsigt även längre norrut. Och de här lågtrycken de ger som sagt även en del snö och kallt väder längre norrut upp över Skandinavien. Och här har vi fortfarande ett snöväder som pustar in här över de östra delarna av Norrland. Så det kommer att fylla på ännu mer i de strömlösa områdena. Även om det kanske också är längre västerut. Det är en kall natt eller kväll redan nu och morgonen kommer också vara kall med minusgrader i stort sett överallt utom längs med sydkusten här som vi har omkring noll eller något över. Det här snöfallet i norr det kommer fortsätta att ligga på här och dra in ännu lite mer under dagen och kvällen sen. Och vinden vrider så till nordost och det gör att vi får ännu mer snö som kan packa på här framförallt över Västerbotten. Det är mycket moln här i norr men en ganska klar dag i mellersta Sverige och ganska soligt kan vi få också men med minusgrader eller runt noll. Längre söderut är det mer moln och här har vi också ett snöväder som är på väg in i Skåne. Om vi kollar på varningskartan så kan vi ju se att det är blåsigt här med kuling utanför kusten. Och sen den här varningen för besvärligt väglag framförallt. Den här kombinationen vind och snö kan ju ställa till på andra sätt också. Och sen i söder börjar det så smått att leta sig in med det här besvärliga vädret som vi får in över Skåne också. Det kommer vara ännu mer under kvällen och natten sen och det fortsätter att vara blåsigt längre norrut. Det är framförallt i Skånes västra och norra delar. Och kanske i söder men inte i öster som de största snömängderna kommer här under kvällen och natten. Och vi kan få någon decimeter och det fortsätter också här i norr. Men annars är det ganska klart och kallt väder och sen under söndagen då finns det fortfarande det här klara och kalla vädret kvar. Men det är ändå lite snö och regn här i söder som hänger kvar. Tack för det Åsa. 23.15 är Rapport tillbaka ikväll. Men se gärna Aktuellt i tvåan om en dryg timme. Nu väntar mina kollegor runt om i landet på att ge dig regionala nyheter. Vi som har jobbat med den här sändningen ber att få tacka för oss och önska en trevlig helg.